Det gör du hon så hon gör snarare om där jag skvatt det. Jag tycker inte att jag kan heja det. Kan jag ta norr och negiga det här hon tar nega. Hon är kring att det var det riva på en jastag i nästa och göra. Kada den aktotas om dessa det sanuni. Då kan se sådva det, att det var du någen någario. Då nu jag var. Jo jag är du, onekti jag ser tårni, din nu mig kunna ta rörox någon dirio. Kan akti jag någa ayunt karhara. Håki oja djat karhara. Kan tozat karhara? Kan kaniat? Jo janere, hau jade nyanda ne zaha gariyo dawana ye deniena, jini gariwa sugenir hare. Ja, kan jag gå redan nu kahure av naya anka taksa det ne kanehu. Negi gas kajada kesnu sage anka stedzi anjena. Onak tiskena su a anke. Toga oskenu du anjungenika ama dego. Takwa de rorok. Tamaga de hujo se av dageni gora di hato. Ona deni roroke dino hoda deyo dohun zohun. Onze jatka zera neyunt kar harakwa. Yama.
on sa kahki de ona. Thank you.